Här har jag lite musik som har hämtats från en CD-skiva. Det är en hit med The Drifters från 1973 som låter så här. Och det är lite smal stereobild här kan man säga på den här låten. Inte så utbreddat, vilket delvis beror på att man har tryckt ihop dynamiken så hårt här. Man kan se att det är väldigt lite dynamik här. Så här låter ju inte ljudet i verkligheten om man inte hade tryckt ihop med kompressorlimiter väldigt hårt här. Och det påverkar också upplevelsen av att stereoljudet blir liksom smalare på så vis. Det är nästan att man inte märker att det är stereoljud ens. Sen har man gjort ett annat misstag här vid masteringen av den här CD:n, och det är väldigt vanligt att man gör det misstaget. Masteringstekniker är inte alls noggranna. Och det är här mot slutet, om vi tar och går och tittar på hur utgången på låten ser ut. Så ska jag ta och zooma in här. Så ser vi att i uttoningen här så är det alltså vad som kallas för DC offset. Här är ju mitten, mittpunkten för de olika svängande här. Och det här skulle ju gå rakt här egentligen. Men det är alltså likström här. Och sen vid uttoningen här, då går den till den här strecket som den skulle ha legat på här. Och ett sätt att få bort likström, det är att helt enkelt bara filtrera. Så jag går till filter här och sen tar jag ett väldigt brant filter. Och jag kan nog ta bort det där. Vi provar och sådär. Så här filtrar jag från 30 hertz och neråt. Och då ser vi att nu plötsligt så har vi lite utökad dynamik här. Vi har tagit bort en del av den hårda distorsion som skapades av kompressorlimiten. Plötsligt har vi fått betydligt bättre ljud här. Och så ska vi titta hur det ser ut här på slutet nu här. Nu är DC-offset borta. Och nu låter det bredare om stereon också genom att det är mindre komprimerat det hela.